God morgon och välkomna till kökets middag. Idag ska vi göra fiskgryta med världens bästa buljong, musselbuljong. Den står och kokar här nu med musslor, vittvin och vatten faktiskt bara här. Och vi ska ha lax i grytan, vi ska ha lite torsk, morötter, potatis. Det blir en sån riktigt härlig värmande gryta. Och sen en liten dillkräm till det. Vi sätter igång med grytan på en gång med grönsakerna. Ja, det är en väldigt enkel gryta här egentligen, så jag skär bara ner råpotatis här nu och lök först, så kommer jag fräsa det. Och sen kommer jag fräsa med fänkål också som jag skurit, gå i med det och sen så häller jag över buljongen över det. Låter grädde så där koka med också. Och sen när det börjar kännas klart, då kommer jag bara sänka ner fisken i det här så den får gå klart och grytan. Det är en superenkel fiskgryta, men matig och härlig. Du kommer lätt kunna imponera med den. Det är ju fänkål i den här grytan. Varför är det alltid fänkål i fiskgryta för? Jo, men det är för att den är så god till fisken och musslorna och alltihopa det här. Fänkålet passar så bra till det. Den blir fräsch, den är matig. Jag tycker den bryter så bra. Det här är lika mycket smaksättare som att det är grönsaker i fiskgrytan här med fänkålen. Och vi ska ha purjolök också i grytan, men det har vi senare sen med samtidigt som fisken i. Nu ska vi röra runt lite grann här och sen så kommer vi sila över buljongen rakt i här. Grädde och mjölk ska jag också ha i. Får det koka. Precis när grönsakerna är klara sen, då lägger vi ner fisken och purjolöken så får det bara gå klart. Det är klart. Hur enkelt som helst. Och musslorna, de spar vi såklart sen. Köttet, plockar det och så har vi ner det i grytan, det sista vi har. Nu får det här stå och putta och koka ihop så lite grann. Ska vi ha mjölk och grädde i. Så skär vi lax och torsk så länge och purjolöken också, så är allting på gång här. Plocka köttet från blåmusslan så här. Det är bra att använda det. Det är supergott i grytan. Tillsammans med blåmusselbuljongen och laxen och grönsakerna. Det är så gott. Och nu börjar grytan bli klar. Nu ska vi göra lite dillkräm. Nu kommer vi pressa potatis i botten på en bunke. Ha i lite äggula, senap och vispa i olja i det. Ungefär som en majonnäs ungefär. Det blir som en sån liten potatisaioli eller potatismajonnäs med dill i. Det blir lite rundare med potatis i botten. Mycket godare än man bara gör en majonnäs med dill, hackad dill i. Ja, nu har jag fått ihop den här dillkrämen här. Blir den för tjock, då kan man ha lite kallt vatten i den så den blir smidigare. För man vet liksom aldrig riktigt med potatisen. Den kan vara lite mer så att den tjockar till krämen mera. Och vissa gör inte det. Så lite vatten, om den blir för tjock så blir den smidigare och fin. Nu ska bara lite hacka dill och salt i den här. Så är den klar krämen sen. Fyllig och godna krämen. Toppa grytan med det sen så det rinner ut i såsen. Så gott. Fisken nu, den är bara lägga skjulet i såsen här. Det är bara typ 5-6 minuter så den är precis klar. Sen är purjolöken den sista och musslorna. Sen är det klart. Middagen är klar. Mustigheten och det varma här känns i hela rummet. Den här är perfekt att bjuda på när det är lite ruggigt ute. Om man vill imponera. Så gott. Receptet finns på köket.se som vanligt. Lycka till nu!